sedan ni som väckte mig i min slummer. Det här är anden som talar. Nå, vad önskas? En teaterföreställning kanske? Nå, då ska ni få uppfylla några av mina önskningar. 1. Ni ska alla stänga av era mobiltelefoner nu. Fotografering är tillåten, men bara utan blixt. Om ni skulle behöva gå på toaletten, eller om ni skulle börja brinna, då ser vi till att det sker i aktpaus. Annars har vi nödutgångar här. Natur, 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 natur
vägen! Du kan inte bara gå upp i rök! Han gör med sig nog i krokarna. Fin fältare ett slag, va? Ja. Men flytta på dig! Ringa sig tidigt på morgon. Inte bra för min känsliga mage. Det är väl precis vad den behöver det. Varenda morgon. Tjock smock. Vem av herrarna vill ta räkningen på kasserat handelsvaror? Ja! Vad svettna om jag smutsat sig! Va? Ja! Går du omkring här på torget som den värsta ökenstorm? Det är alltid er väg. Vi kräver ersättning. Titta här då. Bibliksapare här. Vi utfärdar med blick. Just det. Att få min tjuv var inget lugnt företag. Jag minns när vi jagade den illistige Samir. Då var det betydligt hårdare tag, ska jag säga. Jag struntar i Samir. Jag vill ersättning för mina varor. Tycker du, din lump, Halle, att vi ska betala dig för att utföra vår tjänst? Ja! Och dessutom, på sultanens uttryckliga order, ni får helt enkelt klaga hos honom. Just det, hos sultanen. Just det, sultanen. Ursäkta mig, herre platsvakten. Men ni letar möjligtvis inte efter en ung man. Jo, vart är han? Jag sprang mig dit. Ja, men väldigt fort. Då så. Slut på vilan. Kom och håll upp. Ingen. Han hade den stora fräckheten att stjäla från vår store ledare. Sultan Ravarkashara, Ravarkashara. Men det var elakt av honom. Törs man fråga vad han stal? Frukter från din kungliga trädgården. Ja, ja, nog babblat nu. Var det dit och tjuven försvann? Ja, just det. Hoppas ni får tag i den uslingen. Det får vi säkert. Inköra! Aladin, du kan komma fram nu. Hösten är klar. Tack för hjälpen, Ronny. Aladin, det var ju nära ögat. Jag fattar inte. Det var väl inget. De där vakterna kan flytta bort i sömnen. Ja, det var så det du gjorde där, Örebrunne. Jag fintade bort vakterna. Ja, vill ni smaka? Äpplena verkar jättegoda. Vad är äpplena jättegoda? Men då, skulle du betagen veta vad som händer, va? Händer? Lustigt. Ja, spågar du. Ja, men om de tar det, då får de avhuggna. Ta det ena. Första gången jag. Men risken att de känner dig sen tidigare... Just det! Dryck med våra händer och fötter på dig. Och näsan! Och öronen! Och tjup! Ja, så det är nog då vem. Här sitter du och vill löpsa i det frukten när du borde hjälpa till med försörjningen. Nu är du som följer med mig hem. Ja, du säger att det är rätt fräckt. Men vad jag menar du? Och nu är det fara värt att allt sticker ut från alla din ryker av honom. Han har rätt ändå, Aladin. Vakterna, de är ingen match att lura. Hans mor däremot. Allah vara nådig. Kom så gå och titta på Tärnens kamel istället. Passa nu, tjocka för ny. Ja! Vi är nära nu. Mycket nära. Jag känner det hela kroppen. Jag känner den! Ja! Inte fötterna! Ge mig vatten istället. Han finns här. Det vet jag. Någonstans. Så vad gör vi nu då här? Jag har för att hitta honom, menar jag. En magisk... Det kom... Nej. En listig trångform. Tja. Nej. Nu vet jag. Till starkhuggan. Vänta. Ursäkta mig. Jag har ett spörsmål. Jaha. Vet ni möjligen med en gosse vid namn Aladin bor i denna stad? Ja, han går med sin mor ett par kvarter bort. Det är inte 5 minuters gångväg. Jag tackar dig rödmjukast. Adjö. Adjö. Ha! Där är du ju! Kom fram! Stoppa tillbaks den där. Jag vill inte väcka någon uppmärksamhet. Ännu. Ja, men herre, jag trodde vi skulle använda den här till något. Tig! Kom nu. Men
mamma, jag ska skaffa arbete. Om jag har tur får jag uppleva innan jag dör. Tur förresten att salig far snabbt uppleva att hans äldre son blev en slöfock. Så är mor, det ordnar sig. Jag ska skaffa ett arbete, jag lovar. Du ska få se. Det kommer att bli något av mig till slut. Ja, jag vet. Jag blir bara så trött. Men du vet hur fattigt vi har det. Och det är inte så lätt för en ensamstående mor att klara försörjningen. Det vet jag, mor. Här, ta en frukt. De är färska och fina. En gång, då ska du få en hel fruktträdgård av mig. Ja, mitt helt palats till. Det är du värd. Vem kan det vara? Ja, kom in. Jag ber tusen gånger om ursäkt för detta intrång. Men är ni möjligen så här sa? Höster till mig. Ja. Då måste det här vara alla din, inte sant? Ja. Mitt i prick. Pik. Min gosse, du är din far upp i dagen. Och ni, min kära Shahrazad, ni är precis så vacker som min bror beskrev er. Bror? Är ni Majids bror? Min farbror? Jag visste inte att han hade en bror. Och jag ber åter om ursäkt, det här kommer såklart plötsligt för er. Får jag lov att slå mig ner så ska jag berätta. Ja, för all del. Er salig mak och jag, frid över hans minne, skilde så tidigt i livet. Jag reste med karavanerna för att söka min lycka som handelsman, medan min bror valde livet som hantverkare. Sedermera startade jag en handelsrörelse och slog mig till ro i ett land långt härifrån. Så när den högste kallade magin till sig fick jag inte bud om detta för en lång sikt. Det är kanske därför ni aldrig har talat om mig. Tänka sig! Märkligt att inte far berättade om er. Här. Åh, förlåt så oförsänt att inte presentera mig. Jag heter Mustafa. Och detta är min bekänt och man. Vad angenämt. Ja, min bror och jag hade tyvärr inte den kontakt jag hade önskat med. Vi blev ovänner öppna dagar. Det är kanske därför ni inte har hört talas om. Det var tråkigt. Ja, mycket. Och nu får jag aldrig träffa honom igen. Det är därför jag kommit till er nu, för att försöka göra det rätt. Göra det rätta? Ja, det kan väl inte vara så lätt att klara försörjning och uppehället på er egen hand. Jag skulle ljuga om jag sa det. Kära Shahrazad, låt mig hjälpa er. Den högsta har förlänat mig framgång här på jorden och med er tillåtelse skulle jag vilja låta den komma i er. Kära Shahrazad, till nytta också. Ja, om den högsta vill det så. Ja, vem är jag att säga nej? För nu skulle den hjälpen kunna se ut, mån tro. Alla det är min son. Vad är ditt arbete? Ja, jag hade ju tänkt att... Han föredrar att sysselsätta sig med så lite som möjligt. Ja, han bränner bara runt med sina slashasar till vänner dagligen. För att göra ett heligt och ärligt dagsverke. Ja, det är det inte taget. Ganska likt mig, unga dag. Misströsta inte, kära brorsöster. Det hör ungdomen till att ta lätt på livet. Det ska nog bli något av den här gossen också. Jag tycker mig se att han har alldeles speciella egenskaper. Herrmor! Ja, vad var det jag sa? Däremot kan man inte fortsätta att ha lätt på livet hela livet. Herren vill att vi ska arbeta för vårt uppehälle. Ja, farbror. Jag skulle kunna tänka mig att Aladdin har god näsa för affärer. Liksom jag och min bror. Ja, jag brukar alltid klara mig helt skillnad ur mina affärer. Ja, jag menar när jag väl hamnar. Gott. Ja. Imorgon går vi ut och börjar med att skaffa er båda nya och fina kläder. Så jag är och tänker på. Ja, men ni måste ju vara hungriga efter långa resa. Låt mig få bjuda er på middag. Ooh, man tackar! Finns det lamm, tro? Martin! Jag ber om ursäkt, han är inte riktigt rumsren än. Vi accepterar middagsgudning med glädje. Då kan vi ju samtidigt passa på att språka lite om framtiden. Jag insisterar att ni stannar så länge ni önskar. Ja, alla dina här får visa er gästrummet så ni får tvätta av er innan middag. Själv så måste jag ju ta hand om tvätten. Kära Shahrazad, lämna ni lugnt tvätten. Den tar hon här hand om. Va? Ska jag? Glädje. Tack!
säkert stor resultat. Det ser dansen var till stor belåtenhet. Nå, till arbetet. Vad står på schemat idag? Idag är dagen för den allmänna audiensen. Sultanen ska döma i ett fall rörande kamelstöld och besluta om nyttjanderätten av södra oasen. Södra oasen? Oh, alla får nyttja det. Ja, men inte handelskaravanen av beduinerna väl? Jo visst, självklart. Ja, men tänk om källorna sina. Om alla vattnar sina kameler, det är ju väldigt många kameler. Äsch, vi ser. Källorna i södra oasen eller skrifterna har flödat i tusentals år. Det finns väl inget som tyder på att de ska sina just nu, inte sant? Nej. Men om vi skulle beskatta dem som nyttjar oaserna, kommer vattnet att räcka längre då? Nej. Men vi kommer att få avsevärda inkomster i alla fall. Vesir, du bor redan i ett av de mest välbärgade och rikaste landen i hela Orienten. Och ändå vill du ha mer. Jo, men inte för egen del, stor resultat. Ah, för folkets del alltså. Va? Nej, för er, stor resultat. Jag behöver definitivt inga större rikedomar. Jag har redan mer än nog. De södra aserna förblir fria för alla att nyttja. Precis som min far och min farfar för mig har beslutat. Ja, stor resultat. Fast det är ganska passande att det här med rikedomar dryftas just nu. Jag tänker nämligen låta bygga ett hus där läkarvård, hygieninrättningar, mat och husrum ska erbjudas till sjuka, svaga och fattiga. Och alldeles gratis. Va? Jag menar, det var bra. Allah kommer att prisa er. Det är saligare att giva än att taga. Nå, vad var de andra spörsmålen om? Kamelstöld. Mellan vilka står tvisten? Vakt! För in de båda familjerna. Jag vill se. Stor kamel! Alldeles har ni våra kameler som brannar! Ni har våra kameler! Hur kunde du? Vi som har känt varandra. Hur länge som helst. Just det. Och ändå har du. När ni. Nej, hon! Mago att göra så här mot oss. Va? Vi? Det är vår kamel. Och hör sen. Tyst med din dromedar. Kom igen. Sessor! Sansa er. Vad gäller nu detta? Och store härskare, det är så här. Våra båda familjers kamel har alltid gått tillsammans. I samma inhägnad. Och det har inte varit något problem med det tidigare. Ända tills... Vi skulle märka och dela upp de båda jordarna. Till sist var det bara en omärkt kamel kvar. Och stor resultat. Och det var då? De där! Hon! Ja, påstod att kamelen var deras! Nej nu, det var ni! Du som började tjata om att det var er! Försök inte! Det var ju som... Jag förstår! Jag förstår! Är knivet problem? Vad anser ni vid sin? Man kanske skulle dela kamelen. På mitten. Den här vid sin, den förstklassig tävling. Men mycket finns antagligen dessutom. Man kanske kan tänka sig att den ena parten löser ut den andra för pengar. Men hur ska man kunna veta värdet? Tänk om det springer in stora summor i framtiden. Ja, då kommer ju någon av oss att förlora på hela affären. Ja, eller att du går och bryter ett ben och inte kan springa mer. Då förlorar ju den andra. Jag har ett förslag. Åh, käraste dotter. Far köper kamelen av er båda för skälig summa. Sen får den ingå i farstall av tävlingskameler. Och all eventuell vinst som den sen springer in skänks till det där huset för fattiga och sjuka som far och talar så mycket om. Vilken humor prinsessan har! Vilken humor! Som sagt, vilken humor! Jag skämtar inte. Va? Stor resultat, jag tycker bestämt inte att ni behöver gå in i den här tvisten. Jag har redan tänkt ut en annan lösning på problemet. Ni behöver inte oroa er, Lesir. Vi gör helt enkelt som min dotter föreslår, om det nu passar det, vill säga. Sultan, du har en otroligt klok dotter. Må profeten skänka henne ett långt och lyckligt liv. Ja, till sultaner också. Då så. Saken är avgjord. Jag hoppas att friden återställer era familjer nu. Absolut, det är skönt. Vakt, för dem till min ekonomiska rådgivare. Han löser alla detaljer. Ja, men så tack. Där ser ni, kära visir. Girighet leder bara till osämja. Ja, stor resultat. Ursäkta mig. Ja, jag ska inte störa er längre. Hade vi fler spörsmål? Vakt? Ja, exporten inte saffran på lysande. Karar! De ska alltid göra allting svårare än det egentligen är. Ja, men vilken diplomat. Ja, du löste problemet som ingenting med prinsessa.
Varför eller skulle du rösta sultanen och köpa den där kamelen? Ja, nej, skulle rösta min far. Ibland vill han bara lyssna lite för mycket på vestiren. Jag tycker inte om hans råd. Han är girig och egoistisk. Ja, hans son, han är inte mycket bättre än. Var lika ärgirig som sin far. Strunt i det nu. Hur går det med dig då, Ahmed? Vad menar prinsessan? Ha, försök inte. Jag har nu sett flickorna som ger varandra. Men prinsessan, har ni redan sett fel? Jaså? Vi kanske skulle ta och ropa hit honom. Nej, jag skulle dö! Jag erkänner. Jag tycker väldigt mycket om honom. Och dig? Ja, vi har pratat om att gifta oss till våren. Åh, vad glad jag blir! Du måste berätta! Vi går till mitt rum! Ni är vacker. Mycket vacker. Tack. Vad ville han mig? Vad skulle du säga om att få ett bättre liv? Hur menar ni? Jag menar att ni och jag kanske skulle lära känna varandra lite bättre. Snälla herrn, jag har fästman. Det här passar sig inte. Jag vet. En bondpojke utan vare sig pengar eller makt. Vad kan han erbjuda dig? Ingenting. Jag däremot kan ge dig allt. Snälla sluta, jag måste gå. Det är ingen fara, jag ska inte göra dig illa. Sluta! Jag vill inte. Sluta! Tyst! Jag ser ju att du vill. Sluta då! Sluta! Sluta! Tack snälla storvisir för att ni räddade mig. Om du så mycket som andas om det här kommer du och hela din familj att upphöra att existera. Berätta till Kratzen att försvinna härifrån. Förlåt mig folk. Men hon har svansat omkring här och skickat signaler så jag tänkte att... Att du roar med kvinnor, det gör mig ingenting, bara är de rätta. Inte som den där, hon står prinsessan alldeles för nära. Skulle sultanen få reda på något går alla mina planer ur sök. Om du bara kan bärga ett litet tag till kommer du ha ett överflöd med villiga kvinnor till din förfogande. Vad menar far? I 30 års tid jag sliter ryggen av mig för att få det här landet till att bli där det är idag. Sen den gamle sultanen dog och den nye tog över allt började gå över styr. Den gamle, han var mycket vekare, lättare att kontrollera. Men hans son däremot, han envisas med att fatta beslut ovanför mitt huvud utan att ens fråga mig om råd. Jag förstår inte riktigt vad. Det hörde väl tidigare idag. Jag står inte längre ut med hans äkliga godhet. Bygga ett hus för fattiga och sjuka. Får väl klara sig själva. Skaffa ett jobb till exempel. Nej, vår gode sultan måste bort innan hela landet faller ihop av lättja och lathet. För att inte tala om vårt försvar. Inga yttre fiender hotar oss. Jag tänker skära ner på armén. Nej, han kommer att störta oss alla i fördärvet. Så far tänker alltså störta honom? Mm, och du ska hjälpa honom. Hur då? Sultanen kommer att råka ut för en olycka. En dödlig sådan. Landet står utan regering. Vem ska då ta över? Ja, nej. Verkar alldeles för misstänkt. Prinsessan? Nej. Hon är ju kvinna. Det går ju inte. Men prinsessan behöver en prins. Är det passande ålder för att axla ett sådant ansvar? Och prinsen råkar passande nog vara storvisirens, rikets främste rådgivares son. Vem skulle någonsin kunna motsätta sig det? Far ni genial? Jag är väl inte visir för inte. Men till dess ska du hålla dig i skinnet så att det inte uppstår några komplikationer. Vad händer om prinsessan säger nej då? Men det är inte en fråga om vad prinsessan säger utan vad hennes far säger. Och jag tror att jag kan övertyga honom om förträffligheten i ett äktenskap er emellan. Men till dess, inga fler förlustelser. Lita på mig far. Jag ska vara ett veritabelt dygdemönster.
Den som väntar på något behöver inte vänta allt för länge. Vad ska vi bara hitta en kräkare? Ja, bara vi känner till alla innan stas. Men låt oss gå till den vägen. Det behövs inte. Ja, de kläderna kan gott duga. Nonsens. Här är det minsta jag kan göra för er. Dessutom har jag ju lovat. Som vi går säga. Ja, smuter den bästa skräddaren i stan. Det är inte speciellt långt. Det är faktiskt bara här borta. Han ska vara beställt vad jag har hört, farbror. Och så. Ja, det var väldigt vad det ska kostas på nu då. När jag ber om en skärm för ett par nya sandaler, då blir det mitt en rätt. Goddag, mästerskräddare. Jag har förstått att det är det bästa i staden. Trött! Förlåt? Jag och min familj har tillhört landets förnämsta skräddare och sömmerskor i generationer. Desto bättre. Ja, jag ber om ursäkt om jag har förolämpat er ära. Nå, vad kan vi stå till tjänst med? Jag vill ha nya kläder uppsydda till dessa båda. Har ni några speciella önskemål? Tyger? Färger? Ja, färger och dylikt, det får de bestämma själva. Dock insisterar jag på att tyget ska vara av yppersta kvalitet. Spara inte på något. Ja, men jag så då... Ja, men då rekommenderar vi dessa tyger. Ja. Bara känn på kvaliteten. Magnifikt. Ja. Värdigt kungar. Ja. Och drottningar. Vad säger ni? Passar det er? Bäste småge, det är alldeles för mycket. Ska vi någonsin kunna... Men ni gillar det. Mycket. Saken avgjord. Skräddare, gör ditt jobb och gör det väl. Men ni vill väl veta priset? Ja, vad kostar det? Ja, för två kompletta dräkter får se. Det blir, ja, 300 dinar. Jag förstår. Per styck alltså. Ja, jag förstår. Sätt igång bara. Tycker ni inte att det är för dyrt? Jag är säker på att jag får valuta för pengarna. Men ni måste ju pruta! Behövs inte, sätt igång bara. $250. Om det passar er bättre så visst. Nej, nu ska ju ni säga 175 så att vi kan enas vid 200. Det är inte alls nödvändigt. Jag insisterar. Jag har inte tid med detta. Hur mycket vill ni egentligen ha? Ja, nu börjar vi komma någon vart. Hur mycket vill ni betala? Jag betalar det ni begär. Aha. 400 dinar. Va? Ni sa ju 300 alldeles nyss. Nu börjar jag tröttna. Jag betalar 200 dinar per styck. Punkt slut. Aha, ni vill pruta. 350 dinar. 300, det är mitt sista bud. Här, ta pengarna och sätt igång och sy. Jag går och får mig något svalt att dricka. Jag rekommenderar min brors rörelse. Det är ute i den norra oasen. Alltid goda och svalkande drycker. Men betala inte det han begär. Det är alldeles för dyrt. Pruta ordentligt. Ali, ingen slår dig på fingrarna när det kommer till prutning. Så de ska tas. Förvirring, då får man det pris man begär. Men nu måste ju vi gå arbeta, vi har massor av syn. Kom, lätta direkt. Min kära stråger, men jag är alldeles för vänlig. Hur ska vi någonsin bli något gett dig vänlighet? Kära brorshöster, det är inte alls nödvändigt. Jag är bara glad att kunna hjälpa till. Min farbror är ett stort tack skyldiga i alla fall. Ingen orsak, kära brorshåll. Men låt oss nu tala om framtiden. Gärna det. Alla det. Jag har tänkt hur jag bäst ska kunna ge er familj hjälp i framtiden. Och jag kommer fram till att det allra bästa vore att sörja för att du, Aladdin, får ett heligt arbete. Ja, det är precis vad jag sagt sen min make då. Hur ska du ställa dig till att bli handelsman? Med egen butik?
här i stan. Oj, gärna! Jag tror du har talang för affärer. Jag tänker mig det hela så här. Jag köper dig en lämplig butik och fyller den med lämpliga varor. Sen får du sköta den helt efter eget huvud. Ja, jag vill ingenting ha tillbaks. Eller del i vinsten. Hur låter det? Prisa bara han som sänkt åt den frikostiga ädle man. Ja, hur ska jag också kunna tacka farbror? Min gosse, det behövs inte. Som sagt, jag är bara glad att kunna hjälpa till. Vad säger du? Ska vi gå och titta efter en lämplig butik där den blivande köpmannen Aladdin kan starta sin rörelse? Hemskt gärna! Skulle vi inte tala om det för dig? Då har ni alltså inte det. Om ni hade ju. Just det. Ja, tack så mycket då. Ditt får! Du talar just om för slängen att vi inte har fångat någon idag. Gjorde jag? Mm. Han lurar mig! Den odåga jäveln! Jag glömde det. Inte så riktigt. Jo, nej, det är inte mitt! Jag måste tillbaka till palatsen. Jag tror det här kommer bli en perfekt plats för din butik, Aladdin. Det tror jag också. Sitta, där är han ju. Men gubben, jag är där, Anna. Jag har inte kommit nu. Aladdin. Jag går till skräddarna så långt han har hunnit. Kom och man. Hej på er. Var kan du vara? Ja, vi blev oroliga för dig. Tänk att du kanske hade åkt fast. Nej då, ni kommer inte att tro vad som har hänt. Ja, det är helt fantastiskt. Vadå, berätta. Det där, det var min farbror, Mustafa. Jag visste inte att du hade farbror. Det visste inte mor eller jag heller. Men nu är han här och han kommer inte för att hjälpa mig och mor lite. Vet ni? Nej. Jag ska bli handelsman. Vad? Du är handelsman? Ja. Nu tror jag att öknen blommar. Vad ska du sälja då? Jag vet inte riktigt ännu. Men min farbror Mustafa, han kommer säkert att ordna allt till det bästa. Ni kanske till och med kan jobba hos mig? Ja! Ja, men varför inte? Ja, vi kanske blir jättebra för köpen. Jag kan alltså vara finköpen. Va? Ska du vara fin? Inte jag! Va, men! Bra, ni! Lugna er! Farbror har inte ens talat om vad vi ska säga ännu. Ja, hur ska ni kunna säga något? Ja, ni tjabblar ju bara! Aladdin! Skräddaren är klar nu. Det må jag säga. Det var fort arbetat. Ja, vi hade faktiskt redan två plagg färdiga. Jag beställde av en rik köpman och hans fru. Men de har inte vågat komma och hämta kläderna ännu. Ja, otroligt nog så behövde måtten bara justeras lite. Ja, men se så. Ni måste ju prova. Ja. Jo, minsann, det är skillnad på folk och folk. När jag ber om en skäl för tar vi hela sandalen, då blir det minsann nekigt. Jag som slitit ut dem här på att springa mitt herres ärende. Om man hit, jag här, om man dit, jag här, om man fort, jag här, om man dit. Ja, säger det då inte rätt att han betalar mig en slant. Men hittills har jag fått hålla till godo med den minimalaste av alla läder. Vatten och en liten torr brödbit, ett fikon här, en vatten där. Säger riktigt rättvist det, nej jag tycker inte det.
räddare jag sett. Jo då, jag och min hustru är ganska nöjda med resultatet själva. Aladdin, nu ser ut som en riktig kök. Och ni, min kära svägerska, ni ser ut som en drottning. Yes. Nu föreslår jag att vi går hem och äter en rejäl måltid. Imorgon väntar en lång dag, då ska du och jag alla din begivning på en resa. Jag vet precis vad vi kan handla varor billigt. Du sen kan sälja med god försäljning. Men vad ska jag sälja, farbror? Jag berätta! Det får du se imorgon, min gosse. Kom nu, låt oss be oss hemåt. Hejdå! Tycker inte ni att det är konstigt att den där farbrorna dyker? Och dessutom köper kläder och affärer för dyra pengar. Bara sådär! Det är bara av en sjuk. Jag håller med! Att Aladdins far inte skulle ha berättat att han har en bror. Ja, åtminstone borde Aladdins mamma veta om det kommer tycka. Och varför berättar ni inte vad Aladdin, vad de ska köpa imorgon? Lite skumt verkar allt. Men ni är bara av en sjuk allihop. Jag tror att det är bäst att vi får ett öga på Aladdin. Han är mästare på att trassla till det för sig. Ja, bra det! Vad gör du? Ni andra skottbål vill att jag ska ta tur och stor sultan. Nej, visir. Vila er. Jag vet att ni sliter hårt för mig dagarna ända. Är det någonting jag kan göra för er? Och för egen del skulle jag aldrig be om något stor sultan. Jag är alldeles för obetydlig. Ni är för storsint mot mig. Då så. Men tveka inte att komma till mig ifall ni får problem, kära visir. Om jag kan hjälpa er så ska jag göra det. Och även en rådgivare behöver ju ett råd ibland, inte sant? Förvisso, förvisso. Då så, då ska jag inte störa er längre. Och kväll, visir. Ja. Ser man på? Ja. Ni har visst någonting på hjärtat i alla fall. Se så, visir. Kläm fram det nu. Jag vet ju inte riktigt hur jag ska börja. Som sagt, för egen del skulle jag ju aldrig be om något, men... Men för min son, han håller jag högre än allt annat här på jorden och faktum är att en fråga för er att ta ställning till stor resultat. Så? Min son, han vill ta er dotter till sin första maka. Han pratar inte om något annat. Jag tror faktiskt att han älskar henne. Vesir, det var verkligen goda nyheter. Jag har själv gått och funderat i de banorna. De är ju verkligen stiliga tillsammans, tycker ni inte? Jo. Och det är sannoliken på tiden att Jasmin finner sig i make. Vi ser. Jag ska tala med henne. Vakt! Hämta omedelbart prinsessan. Jag pratar med henne. Ja, minst och om ni nu ville lämna oss i fred. Det är ju lite känsliga ämnen det här. Jag ska omedelbart gå till min son och berätta de glada nyheterna. Frid var med. Gör det. Jasmin. Nu. Prinsessan, helt taget! Far, vill du tala med mig? Käraste dotter. Käraste dotter, du vet att jag håller av dig mer än livet själv. Och att jag alltid bara vill dig väl. Ja visst, far. Har det hänt något? Du har blivit fria till. Jaså! Det har jag inte märkt! Du skedde far och far emellan precis som brukligt är. Vems far var det som pratade med dig idag? Min första visir, rikets främste rådgivare. Det är alltså visirens son som vill gifta sig med mig. Just det. Men far, jag känner honom inte. Jag vill inte känna honom. Framförallt så känner jag ingenting för honom. Men varför inte det? Han är en ståtlig gosse och jag är säker på att han kommer bli en god make och far. Far! Det är mina... Jag vill inte ha barn. Än i alla fall. Far, måste jag verkligen gifta mig med honom? Du vet att ju längre det går, desto svårare blir det att hitta en make. Jag vet svårare. Alla lämpliga män gifter sig med andra kvinnor istället. För att inte tala om vilken skam! Det skulle dra över vår familj ifall det skulle förbli ogift. Jag vet inte det, men varför måste jag... Men! Vi kan väl göra en överenskommelse. Vad menar far? Att jag aldrig kan säga nej till dig. Om det inte inom loppet av sig 3 månader skulle dyka upp någon som vore en lämpligare kandidat. Kan du då inte tänka dig äkta visirens son, snälla? Det går jag med på. Tack snälla far. Det går jag med på. Tack snälla far. Precis som jag överhuvudtaget hade någonting att säga till dem. Barn! Det får man som straff för sina synder. Speciellt döttrar!
behöver inte gifta med visirens son. Om jag kan hitta någon annan som jag tycker om, jag. Far har rätt, jag drar skam och vanära över familjen om jag inte gifter mig snart. Det ordnas så säkert ska prinsessan se. Jag vips och slår drömprinsen där framför dig. Tror du det? Ja, det är säkert. Kärleken drabbar en snabbare än man anar. Sen är man fast. Så det är bäst att prinsessan aktar sig. Tack. Ja, vill inget veta. Som sagt, barn, det får man som straff för sina synder. Speciellt öttrar. Avsint. Men du, om man skulle bli kär någon som såg ut sådär, då skulle man ändå tycka att han var den vackraste i hela världen. Det som är det bästa med kärleken tycker jag. Ja, det är bara kär. Hur känns det att vara kär? När han tar mitt hand, när jag känner all hans värld, då sannar allt
blir det långt kvar, jag är helt slut. Ni är nära nu. Jag känner det i hela kroppen. Nä! Är vi nära den där grottan med lampan? Det ska inte finnas något berg heller. Inget berg? Och hur kan det då finnas en grotta, om man får fråga? Det är en underjordisk grotta, din fåne. Jaha! Allt stämmer enligt skrift. Gå en dag rakt österut, gick sedan av mot norr. När solen på den andra dagen till hälften passerat himlavalvet var den magiska medaljongen vid. Middagstid således. Precis som det är nu alltså. Äsch! Jag tycker det låter lite vagt, ja! En dag dit, en dag dit. Det kan ju vara vart som helst egentligen. Din idiot. Jag har även medaljongen till er. Den liksom drar sig mot lampan. Just nu säger det mig att vi är nära. Väldigt nära. Men inte en grotta så långt ögat når. Så vad gör vi nu? Nu ska vi bara hitta nedgången till grottan. Herre, jag tror att det kommer bli väldigt svårt. Det blir ju mitt ut i öknen. Det hade ju varit enklare att hitta nålen höstack. Omar, har jag inte sagt åt att tiga? Jag har väl inte gått hela den här vägen utan att vara förberedd. Allt stämmer enligt skriften. Medaljongen visar vägen. Min stav pekar ut platsen. Jag behöver bara läsa besvärjelserna så kommer grottans väsen att kalla på denna sten. Många, många år sedan blev den förd ur grottan. Ända sedan dess har grottans andeväsen väntat på den. Ja, kallat på den. Men herre, vi ska väl inte lägga tillbaks den? Det är väl klart att vi inte ska. Nej. Även om jag själv mer gärna skulle vilja gå ner i grottan kan jag inte. Det är därför jag lurar hit pojken. Han ska gå ner i grottan och hämta lampan åt mig. Det står i skriften att endast en ung faderlös gosse kan nedstiga i grottan utan risk för grottans andar. Alla andra släpps in. Men aldrig ut. Farbror, ska vi fortsätta? Jag tror att jag orkar gå vidare nu. Vi är framme nu. Va? Men var är alla köpmän? Jävla varor vi skulle skaffa, här finns ju bara öken. Min gosse, här finns allt för att göra dig så rik att inte ens dina söners söner kommer behöva jobba för brödfödan. Va? Jag förstår inte. Ska jag bli sandförsäljare? Farbror, jag tror inte att det kommer bli någon bra affär. Unge man, vill du bli omåttligt rik? Då ska du lyssna nu. Lyssna noga. Ja! Under marken vi står på finns det en underjordisk sal. I den salen finns skatter som vida överglänser sultanens. Ja, till och med kung Salomos skatt. Jag kan finna nedgången till denna skatt, men inte själv hämta det. Så om du vill hjälpa mig med det, så får du ta allt du kan bära till dig själv. Jag för min del nöjer mig med en lampa som finns där nere. Inget mer. Så det är allt. Jag bara går ner och hämtar det om jag vill ha en lampa. Det verkar enkelt, farbror. Ja, många har försökt. Men ingen har överlevt för att berätta om det. Tro mig, det är ingen vanlighet. Absolut inte. Nå, min gosse, du får hjälpa mig med detta. Det är farligt. Kan jag dö? Men det är för så mätliga skatter. Och lampan! Glöm för höger fara och inte lampan. Den får vi här. Min gosse, vill du hjälpa din gamla farbror med detta? Ja, farbror. Jag gör det. Då så. Då ska jag finna nedgången. Oh!
värsta. Jag har aldrig varit med om något liknande. Inte jag heller. Och så har jag ändå sett min herre utföra många märkliga saker tidigare. Men jag trodde han var köpman. Mar har inte sett åt och tiga. Aladdin, lyssna inte på honom, han är en idiot. Nu ska vi bara få upp luckan. Den ser tung ut. Ja, vi får nog hjälpas åt. Kanske sista gången i mitt liv jag kan äta min mors mat. Undrar om jag inte kan äta vår matsäck nu. Jag är faktiskt lite hungrig. Och törstig också. Mm. Ja, låt gå. Jag blir faktiskt ganska matt jag också. Lite mat och dryck kommer att pigga upp. Vi stänger igen luckan så länge. Vi sätter oss i skuggan här. Stackars mor! Hur ska du sköta henne?
Hitta mig. Jag måste hitta. Ut. Jag vill inte dö här nere! För kundan. För lampas skull. Det var som är så speciellt med den. Den kanske gjort den rent guld. Nej, inte ens det. Aj! Saker jag som ingen annan ser. Måste fixa andedräkten, kanske en kastan. Och jag får vara nästan handels här av vad jag ska och skaffa mig en ritual. Stora kliv emot mitt nya liv. Jag har väntat tusen år en istället för snabbt. Ja, det kanske skulle ha sagt fort istället. Ja, kanske det. Men jag får prova igen. Gör det. Ferla kaslia
Och det ska gå fort! Ja, jag vet! Fort! Ja, hur känns det nu då? Nu känns det faktiskt bättre. Mycket bättre faktiskt! Det känns ju alldeles bra! Ja. Fantastiskt! En smal sak trots lamprosten! Kan du få oss ut härifrån också? Självklart! Det vill bara gå här borta. Ja, lät det där hållet. Men skit där! Ja, här har vi aldrig varit! Ja, då ska vi se. Håll i hatten. Tack gode gud. Frisk luft. Kan du få mig hem också? Självklart. Nu ska vi se här. Nu får vi. Mitt fel. Hoppas inte det.
Men kan du gå hem till Aladdin och se när hon är hemma? Och bra det, kom! Ja, så här bor jag! Trevligt. Betydligt större än vad jag är van i alla fall. Hon borde vara hemma så här dags. Hon är orolig för mig, men tänk så pappa ska bli hos dig. Ja, just det. Då tycker jag kanske att det vore en ganska bra idé om jag höll ur vägen tills du har förklarat för henne och mig. Det är inte varje dag man ser en livslevande ande, så det är bara högst flux. Nej, du har rätt. Jag ska ta och leta. Men göm dig! Varför står du där? Göm dig då! Nej, men jag syns inte. Är det säkert? Ja, det är bara den som har lampan i sin ägo som kan se mig. Titta här. Åh, hej, är det ni som kommer? Aladdin, vad som har hänt? Jag hörde röster. Vem pratade du med? Pratade jag? Nej. Ja, vet du någon som vill ha dött mot dig? Jaså, när ni hörde. Nej, jag sjöng lite bara. Sjöng? Jaha, så de heter din så kallade farbror då? Vet Aladdin? Du har din farbror! Bakgrunden! Istället, då lät de mig ner i en grotta för att veta att du... Men ner i en grotta? Ja. Men du vill oska? Ja, men du ska... Och jag hoppas att profeten låter alla olyckor drabba den fulingen. Ja, komma här och spela på vår olycka. Ja, men nu kunde han! Och hans kropp, speciellt vissa kroppsdelar, anfäktas av loppor och löss. Ja, men det var ju det jag sa. Han var inte att lita på. Nej, det var han inte. Men ja, men stackare. Men då blir det ingen köp av dig. Trots allt. Jo då, jag hittade något i den där grottan i alla fall. Titta här! Oj! Hur mycket kan en sån här vara värd? Ingen aning! Men jag vet den som vet. Ibrahim Ali, juveleraren. Jag ska låta dem titta på den. Följer ni med? Ja, inte jag i alla fall. Jag måste gå och vila en stund. Så här mycket folk har jag sett på 750 år. Jag blir trött. Jag måste ju vila. Ja, jag förstår. Jag förstår att det ändå inte kommer att få det bra på åldern, syster. Jo, då mor. Det ska ordna sig. Vänta bara. Kommer du med eller? Ja, men du har ju åkt skit med dig. Inte på mätta. Nej, jag fattar ingenting.
tänk så här. Du är mitt ute i öknen och håller på att dö av törst. Och fram kommer ett bild in med en amfora av vatten. Hur mycket skulle du då betala? Jag håller man på att dö så... Ja, allt man äger så bra. Ja. Tänk nu att du befinner dig bara några meter ifrån en oas med hur mycket som helst kallt frisk vatten att räcka. Samme, Bedrin kommer fram med sin amfora. Hur mycket skulle du nu betala? Nej, inte ett dugg. Tillgång och efterfrågan. Ja. Men hur mycket är den värd då? Ja, så där en 75 dinarer skulle jag tro. Men eftersom att jag inte är en girbuk utan en mycket stor sittman så kan jag erbjuda dig 100 dinarer, vad sägs? Jag har väl inget val. Adjö då, gossar! Säg med mig, gosse! Du råkar inte ha några fler av den sortens stenar. Nej, det har han inte. Har du någonsin sett en så stor rak? Åh, kära hustru, den rika! Den här kan vi sälja till handelskaravallen! Aladdin, du är för godtrogen! Jag tror att du är lurad av Ibrahim Ali. Det var naturligt, du blev handelsmannen då. Då hade du varit ännu fattigare än vad du nu. Jag fattar inte det med tillgång och efterfrågan. Om man har mycket, då har man lite. Fast var det inte med pengar? Då är ju mycket. Det är ju mycket. Nej, men alltså, hör på! Prinsessan ämnar ta sig ett bad. Och för att garantera hennes säkerhet, heder och ärbarhet får inga invånare under några som helst omständigheter befinna sig på stadens gator och torg. Ni ombedes ge väg hem till era hus, hålla dörrar och fönster stängda tills dessa tre trumpetstötar hörs. Men hålla på med! En helt galen! Vad får de tag i nu? De har sett dem sista gången. Ja, men vad ska vi göra då? Vi kan inte göra annat än att hoppas att de överlever. Jag fattar fortfarande inte det med tillgång och efterfrågan. Släpper inte vara på gång! Häng med! Annars hamnar vi i fängelse. Här har ni ingenting att göra. Men vi måste ju skydda prinsessan. Och vem ska då svara för prinsessans säkerhet? Förlåt, min prinsessa! Nej tack! Vill du hjälpa mig att plocka
Vilka ögon! Bryn, menar jag, eller? Tyvärr måste vår prinsessa stå brud om mindre än 3 månader med storvisirens son mot sin vilja. Om ingen annan friar till henne får hon hellre vill ha förstås. Förlåt mig, prinsessa! Det var inte meningen, du måste förlåta mig! Jag skulle aldrig kunna göra ett så vackert ansikte något illa med vilja. Eller dör jag? Vid profetens skägg! En man! Och vem är ni? Ja, var kommer ni ifrån? Från lampan.
Försök inte! Ja, men det är säkert en simpel tjuv. Men här kan man i noll, för här finns inget av värde. Nej, så trött. Ge sig på en oskyldig kvinna, sa den. Men det tänkte man. Ja, men se så ut i mig! Snälla fru! Jag tänkte faktiskt inte, jag tänkte bara fråga. Snälla fru! Jag tänkte inte göra något sånt. Och ni får inte göra så här för mig. För det bästa du bara har hänt. Jag är förälskad, hejanden. Och hon är mig. Det är underbart. Jag ska gifta mig med henne. Men jag måste gifta mig med henne. Jag kan inte leva utan henne. Men varför svarar du inte? Jo, det var, förstår du, så här. Din mor misstog mig för en inbrottstjuv. Och då började hon slåss med mig. Och då var jag tvungen att trolla lite på henne. Kommer hon alltid att vara så här? Nej. Det var alltid så här löst. Jag är nu för trollningen. Så här. Oj då, folk som lite brukar vara sådär. Jag är inte riktigt säker på att vi vill höra vad hon har att säga just nu. Vad igen? Lite bättre, men inte riktigt rätt än va? Det är en kvinna.
söker audiens. Hon säger att det är mycket viktigt. Visa in kvinnan, jag tar emot den här. Ja, vänligen såklart. Jasmine, vi får fortsätta senare. Gå till ditt rum! Min prinsessa, min son sa att ni var vacker, men jag kunde inte tro att ni var så vacker. Är ni alla ditt mor? Jasmine, gå till ditt rum! Nej! Håll dig på dörr! Men nej, fan! På mig! Håll dig på mig, inte för det! Ja, visst, jag är ju bara sultan. Och stor sultan, jag har ursäkt att jag stör, men jag har ett spörsmål som inte kan vänta. Vad gäller saken? Eftersom min sons far är död så vilar även hans plikter på min lott. Och sultan, jag kommer för att be om en dotters hand. Jag vet att det låter otroligt och jag har full förståelse om ni säger nej. Men min son tycks ha fattat tycke för er dotter. Jag har formligen krävde att jag skulle bege mig till er store sultan för att fria. Förlåt honom, han är ung och impulsiv. Jag vet precis hur det är att vara en ensamstående förälder till ett ung barn med ett brinnande hjärta. Vad gäller frieriet så måste jag tyvärr meddela att min dotter redan är bortlovad. Far! Du lovade att jag skulle slippa gifta mig med Messirens son om det inom 3 månader dök upp någon som jag faktiskt ville gifta mig med. Sa inte jag till dig att gå till ditt rum? Jag ber om ursäkt, kära fru, men som ni ser, det är inte så lätt att uppfostra barn alla gånger. Jag förstår precis. Försök inte slingra dig! Ett löfte ett löfte, även för sultan. Ja, ja, jag vet. Jag har lovat. Har jag någonsin svikit löfte till dig eller till någon annan? Har jag någonsin fått min vilja igenom när du har bestämt dig för någonting annat? Nej! Nej då! Så varför ska jag lyckas den här gången? Så du! Så du menar att jag får gifta mig med Aladdin? Ja! Och jag slipper gifta mig med Messire son? Ja, säger du! Oh my god! Du är den bästa pappan i hela världen! Och jag måste rädda för min kammarjungfru! Kära fru, vi har några praktiska detaljer att diskutera. För att inte storbesidernas son ska känna sig vanhedrad eller kränkta så känner vi tvungen att begära en rejäl hemgift. Ja, min son försäkrar att hemgiften inte skulle vålla några som helst problem. Ja, han sa, ja, om sultanen så begärde ner solen och månen skulle det fortfarande vara ett billigt pris att betala för att vara er dotter nära. Men vad ni vill, sa han. Sa han? Ja. Då är inte 40 kameler, en kista med guld ädelstenar för mycket att begära och att denna Aladdin bygger ett palats så att din dotter får bo som hon förtjänar. Det är inte för mycket begärt. Då så, då är vi överens, kära fru. Jag ser helst att bröllopet sker snarast möjligt. Det finns ju ingen anledning att dra ut på det hela, inte sant? Jag håller med. Dessutom så tror jag inte att de unga kan hålla sig ifrån varandra så länge heller. Då ska jag ordna med de praktiska detaljerna. Vart? Ja, sultan. Väck storvisiren. Jag vill ta dem om. Ja, men sultan. Ja, då så kära fru. På återseende. Adjö. Aladdin! Mamma din sa att vi inte fick gå. Nej, jag vet. Men jag kan inte låta bli tyst nu så att inte vakterna hör dig. Tyst inte så. Förresten, kan inte låna sätta att flyga upp till Jasmine? Jag lät dem komma ner hit. Jo, naturligtvis. Det var bra. Men det tänker jag inte göra. Varför inte? Det är för att du har varit olydig. Du borde lyssna mer på din mor. Nej, slipp då. Men skit nu. Men tst. Vad ska du hitta på nu då? Va? Nej, men han är tokig. Hallå? Är det någon där? Nej. Det är bara jag. Aladdin, vad gör du här? Du får inte vara här. Nej, jag vet. Jag bara måste se dig. Varje sekund jag får träffa dig, det känns som ett helt år. Och minst. Du är galen. Ja, i dig. Och vänta, jag kan inte upp. Nej! Stanna där nere. Det är säkert så. Jo, Jasmine. Ja. Jag har aldrig känt. Inte jag heller. Det är precis som man inte... Man kan inte ens... Nej. Eller ens... Fast
insekter, min vän. Jo, Jasmin, nej, eller jo. Jasmin, jag ska klara allt sen. Ja, när vi träffas kanske det är snart min mor att hålla med sultanen. Din far menar jag. Jag vet. Va, vet du? Vad sa hon? Han, men de! Du får väl skynda dig hem och fråga, vet jag. Ja. Nu måste jag gå till sängs, förstår du? Du vet det, jag måste ju få veta! Ja men kom nu då! Men vänta, jag måste ju få veta! Ja, hon har ju gått och lagt sig! Strunta jag! Du ska... Är du fortfarande kvar? Nej! Ja. Skynda dig hem, jag tror att din mor har något glädjande att berätta. Ja, har hon? Ja. Hur glädjande? Väldigt glädjande. Jätteglädjande? Ja. Bra! Sätt mig inte för den! Nej, jag sätter mig inte! Jo, jo. Jasmin, jag skulle berätta en sak för dig. Att jag... Ja, jag tror att jag liksom... Nej. Jag vet. Att jag liksom älskar... Jag älskar! Aladdin! Ja. Det har hänt en hel del med konversationskonsten sen jag var ute sist. Då pratar man i alla fall i hela avslutade meningar. Alla det! Vad pratar ni om? Det är visst att slaget inte var förlorat. Nej, förstod du vad man pratade om? Det gjorde du inte jag. Pojken har ju gått och kära ner sig prinsessan. Nej, vad fint! Fattar du inte? Det är ju min chans att få tag i lampan. För att de är kära i varandra. Nu fattar jag, du har ingenting. Förälskade människor är lätta att kontrollera. Aladdin kommer säkert att gå med på det lilla bytesförslag jag tänker mig. Prinsessan mot lampan. Prinsessan! Mot lampan! Ja. Nej, jag förstår inte riktigt heller. Alla dina lampan. Ja. Vi har prinsessan. Då byter vi bara. Har vi prinsessan? Ännu din idiot. Men vi ska se till att vi har henne. Frågan är bara hur vi ska komma åt henne. Nej, det låter inte riktigt snällt heller. Ja, men det är ju typiskt. Att du uppväckt mitt i natten för en strömsak antagligen. Ja, se så far. Jag menar nu när sultanen har gått med på att låta mig gifta mig med Jasmin. Ja, då borde vi kunna sätta vår plan i verk. Inte så högt. Nu kan ju höra. Sultanens dagar är räknade. Men vi måste låta det gå ett lämplig tid mellan ditt bröllop och hans begravning. Och under den tiden får jag väl finna mig att bli uppväckt mitt i natten antar jag. Bara en kort tid far. Sen är makten din. Och prinsessa och min. Absolut. Ser man på? Där har vi vår väg till prinsessan. Jag tror vi ska ta och erbjuda våra tjänster till den konspiratoriska visiren. Som det verkar kommer han att behöva dem. Ja, mm. Ja, de är det. Det och vi är... Nej, jag fattar ingenting. Åh, du store! Du måste vara den dömmaste av alla dömma idioter jag någonsin träffat! Bah! Visiren och hans son planerar uppenbarligen att stötta sultanen. Prinsessan ingår i deras plan. Nu riskerar den planen att gå i stöpet över att Aladdin och inte visirens son ska få gifta sig med prinsessan. Alltså, vi serverar visiren Aladdin. Visiren gör sig av med Aladdin och sultanen. Men visiren får som han vill. Och visirens son får det han vill. Och jag får vad jag vill. Det vill säga lampan. Och det är utan ens smutsan i händerna. Alla blir nöjda och glada. Kom nu. Alla blir nöjda och glada. Jag må vara dum. Men det där med att jag sa med alla din och sultanen. Kommer inte att göra dem så glada. Thank you.
moder. Storvisir. Jag skulle... Kallar du på mig stor resultat? Visir. Ni har alltid varit mig lojal och trogen. Tack. Era råd har varit värdefulla för mig. Därför så smärtar ni att meddela att bröllopet mellan min dotter och er son är inställt. Så. Varför då, om jag får fråga? Ja. Min dotter har tydligen gått och förälskat sig någon annan ung man. Och det var inte ens lönt för mig att ens försöka säga emot. Ni förstår väl, Sir, min dotter är väldigt bestämd av sig. Så därför så hoppas jag att det hela inte ställer till allt för mycket problem för er och er son. Naturligtvis ska er dotter få välja sin make själv. Min son hittar säkert en annan maka åt sig. Inte lika vacker som er dotter, men ändå. Tack, visir, för att ni tog det tråkiga beskedet med sån lögnfattning och förståelse. Vad ger vilja är min lag. Då behöver jag inte ge mer ikväll. Godnatt, visir. Sultan, och om ni ursäktar, vad heter prinsessans gemål? Aladdin. Godkväll. Aladdin. Aladdin. Far! Det är herr Mustafa. Han säger att... Vi har ett problem han kan hjälpa oss med. Ja, nu har vi problem alltid. Frågan är bara hur herr Mustafa vet det. Jag vet mer än ni anar, visi. Ursäkta, vill jag tala med min son i en rum? Det råkar inte röra sig om ett inställt bröllop, händelsevis. Hur kan ni veta det? Nej, min herre, han vet det flesta om det bästa. Mesta? Låt oss nöja oss med att jag ser och hör saker med andra ögon och öron än de mesta. Flesta? I... Dock, jag kan hjälpa er. Vadå inställt bröllop? Vems? Ditt. Va? Jag är prinsessan har bestämt för att gifta sig med en ung man vid namn Aladdin. Den hunden. Bara kom och ta min fru sådär, va? Det ska han få ångra. För jag ska min sann ta tag. Stanna! Nej, far, jag måste ju... Ni kunde hjälpa oss, sa ni. Den Aladdin. Har något som han inte borde ha. Så, som tillhör mig. Om han fortfarande har detta något när ni ska ta itu med honom. Men ni att misslyckas. Kapitalt. Och det är lika säkert som att jag står här nu. Om ni däremot gör som jag säger. Om ni inte får minsta besvär med honom. Det har ni mitt ord på. Hur lyder planen? Ni har. Eller måste skaffa något som alla ni vill ha. Prinsessan. Jag vet att han kommer att vilja byta. Du har tillgång till henne, inte sant? Vi tar henne till fånga. Gör det något om jag tar hennes far till fånga samtidigt? Ja, inte. Emot. Du går till Aladdin och förklarar för honom att prinsessan kommer inte att se solen gå upp imorgon om inte han kommer till palatset ikväll och tar med sig lampan. Bara säg precis som jag sa nu. Och... hälsa från farbror Mustafa. Förstått? Ja. Bra. Ta med Romar, han vet vad alla din bor. Iväg med nu. Va? Ska jag? Med glädje. Men jag vill inte med... Jag kan... Det är jag... Det vill... Det... Du och jag, kära visir. Ska skaffa oss bytesvaror. Det ska vi. Den här vägen har jag på mig. Mor, berätta en gång till vad sultanen sa. Jag har ju sagt att sultanen gick med för att låta prinsessan gifta sig med mig. Hon sa att hon saknade mig. Ja, hon sa att hon saknade. Men när ska det ske? Men när får jag gifta mig med henne? Ja, så snart som möjligt, sa ja! Det bara är ett problem. Va? Ja, han vill ha en hemgift. Ja, han ser sådär 40 kameler och en kista full med guld och ädelstenar. Och så vill han ju ha ett palats också. Va? Men hur ska jag? Vi kunna? Åh, det är omöjligt! Bästa herr ande. Ja, det här borde väl vara en smart sak för den andra i er kaliber, inte sant? Jag fixar lite kameler och lite guld och ädelstenar. Jag vill ni på ett kick. Just det! Snälla, säg att du kan det! Herregud, lite guld och kameler, det fixar väl jag på någon tid. Betrakta det som utfört. Det är så här
sent. Syns du? Nej. Ja, kom in. Mamma, vad gör du här? Tyst, kvinna! Aladdin, om du vill att prinsessan ska se solen gå upp imorgon, så är det du som tar med dig lampan och följer mig till palatset nu. Jag skulle förresten hälsa från en parvor Mustafa. Din usla hund! Var ut med henne! Om du smick så kröket åt mig! Stann och stanna, ta det lugnt. Vi hejdar oss ett slag. Här ska inte ondska härska eller djungens lag. Nu ska kärleken blomstra. Jag var för vara stig när ni båda tycker den andra är så snygg. Våld och svärd vi byter ut till mera lögn och sans. Blod och död kan ersättas med romantisk dans. Dansens rytmer passar er. Låt mig pröva att slåss. Känn hur kärleken tar fart och tänder detta glass. Du känns allting bättre än du gjorde nyss. Min son vid makten kommer här landet att visa sitt rätta jag. En stor makt
som skrämmer sina grannar och inte dansar med dem. Det är vad ni behagar med mig, men jag ber vid allt som är helt och inte skada min dotter. Du behöver inte vara orolig för din dotter. Hon kommer att göra sig så fint i min sons haren. Din usla hund, jag kommer aldrig gifta mig med din son. Om du visste ditt eget bästa så höll du tyst. Jag kommer aldrig hålla tyst för dig. Ja, så! Nej, se alla dig. Så passar. Tänker du bara halv på min älskade din Lundslund? Det ska du få ångra. Bravo, Aladdin! Men nu slutar vi med cirkuskonsterna. Vad är lampan? Om du får det lovar att du släpper sultanen och Jasmin då. Jag behöver inte lova dig någonting. Det är ju jag som har dolken, inte sant? Men för gammal vänskapsgrupp, jag är ju trots allt din farbror. Då lovar jag att släppa dig. Men lampan först! Mor kommer lampan! Då kära svägerska! Jag skulle faktiskt hellre vara döden och vara din svägerska! Så släpp dem nu! Den här smiten! Jag ska nog få tag i dig till Lundsland! Äntligen! Tror inte att du kan springa ifrån mig! För då ska jag missa! Äntligen! Ah! Och dess tänk i tanken, tappar han på min älskare, så ska jag. Äntligen, nu. Äntligen, nu finns det inget i hela världen som kan stoppa mig. Varför kommer du inte framande? Jag ser att det är rätt lampa. Jag bådar dig att komma fram. Jag är ju här. Äntligen. Visa dig, ande. Nix. Det är inte möjligt. Den som har lampan i sin ägo befaller anden. Anden måste lyda. Så står det i skriften. Ja. Så hade det säkert varit om jag hade varit i lampan, ja. Lurad? Ja, så kan man faktiskt se på saken. Eller att du har varit odygtig och förtjänar en liten bestraffning. Vad menar du? I röda ringarna har vi Mustafa. I blå ringarna har vi också Mustafa. Och matchen kan börja. Då går du inte lugnt där och känner på någon handlatta för en hakpåle! En hakpåle! Det var länge sedan jag såg den! Och en strömbrunn där också! Nu har en hakpåle till! Och nu är han på väg till! Han är på väg till! Han är nere! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Du är ute! Jag är bäst! Var är den där uslingen Mustafa? Han besvärar oss nu inte mer. Hur? Nej förresten, jag vill inget veta. Som ni önskar min sultan. Ni har svikit mitt förtroende. För min egen del gör det inte så mycket. Men att ha burit hand på min dotter, det kommer jag aldrig att förlåta er. Då kom bett mig vara storsint. Och eftersom jag aldrig får min vilja igenom med henne, så kommer du och din son att landsförvisas. Hade jag fått välja, hade det blivit betydligt värre. Trösta er med det. Stå still. Ja, sultan. För den uslingans son som hittar bönderna alla dins hus till rikets gräns och sparka ut dem. De får aldrig sätta sin fot här med er. Ja, men sultan. Avklarade. Vad sägs att ta ett tur med de trevliga? Planera bröllop till exempel. Följ mig till mitt rum.
ska gifta sig med en prinsessa. Nej, inte jag heller. Betyder att han kommer bli sultan sen? Jag vet inte. Men tänk om balansvakten hade fått tag i den här dagen. Då hade nog inget av det här någonsin. Nej, jag fattar inte. Jag menar med tillgång och efterfrågan. Jag fattar inte. Kommer era följer på den här och sultanen och prinsessan. Prinsessan och alla din i Cecilia. Alla. Fall på knä! Vår store sultan ger er tillåtelse att resa er upp. Sultanen av Karas! Karas! Kära undersåtar, brudparet! Vårt land har dock varit utsatt för ett stort svek. Därför har storvisirernas son landsförvisat som ärelösa och får aldrig sätta sin fot här med igen. Den som dock räddade landet från detta illdåd var min blivande svärson Alarik. Bröllopet mellan min kära dotter Jasmin och denna Aladdin kommer att ske redan ikväll. Och ni är alla inbjudna. Därefter bjuder jag staden på fest i 40 dagar och 40 nätter. Hjärtligt välkomna! Anden! Anden! Gör något vackert! Kom igen! Smal sak.
Naturligtvis ska en dotter få välja sin maka själv, men Ja, det blir färskt och fina. Min dotter har tydligen gått och fjatsfänskats i någon annan ung man. Min dotter har tydligen gått och fjatsfänskats i någon annan ung man. Hör vår store ledare. Det är med stor glädje jag finner att vårt land blomstrar. Handelskaravanen anländer från när och fjärran med nya skatter. Och det finns... Inga fiender hotar våra gränser. Vart